Du lyssnar på Operation Julstämning, avsnitt 22, den obligatoriska nissefesten. Detta har hänt. Till slut har våra hjältar sett något positivt. När de landade mitt i julfreden 1914 fick de upp ögonen för julmiraklens storhet. Och även om de inte fann vad de sökte efter är de redo att söka vidare, nu mer än någonsin. Till den årliga kickoffen inför det hektiska dygnet innan julafton, även kallad, kort och gott, nissefesten. Som ni vet är det 2 glas vin till maten, och under ert öldrick finner ni 2 drinkbiljetter som ni kan lämna i baren efter desserten. Bara 2? Det borde inte någon tagning. Sätt ner igen. Som ni alla vet är det lite annorlunda i år. Vi har inte riktigt kommit upp till våra vanliga standardrevyklapparna. Men vi får göra det bästa utav det hela. Vi börjar med förrätt, följt av varmrätt och slutligen något alldeles extra som kallas för efterrätt. Tomten kommer senare hålla sitt sedvanliga tal. Då fortsätter vi festen. Välkomna! Men var är vi nu? Det hörde du väl? På nissefesten. Men vad gör vi här? Ingen aning, men det var här julstämningen senast sågs. Den kanske finns kvar här. Det är en bra plats att leta på. Var ska vi sitta? Sätt dig var du vill. Borde vi inte sitta tillsammans? Men ska vi klämma in oss 5 objudna gäster på en och samma plats? Ta en stol och sätt dig där ni kan. Där ser jag en glipa. Vi ses sen. Anton. Leta efter en plats bara. Hej på er alla. Vilken fest. Sätt dig här, bredvid mig. Ja, finns det hjärterum så finns det stjärterum. Vad heter du? Anton. Anton, vilket fint namn. Det vill jag skriva upp i min adressbok. Jag heter Diora. Trevligt, trevligt. Oj, vad mycket mat det finns. Hur kommer sig att ni är här? Vi vet inte riktigt, vi... Är ni middagsunderhållning? Det hoppas jag verkligen inte. Vad bra. Jag tänkte försöka mig på lite av den varan själv. Vilken rolig dialekt du har förresten. Gotländska? Göteborgska. Jasså, Göteborg? Du känner ju kanske min kompis. Alltså, jag har inte bott där på flera år och det är ganska stort där. Man känner inte alla direkt. Ja, du kanske känner honom ändå. Rena rama Rolf är han. Rena rama Rolf? Ja, precis. Vi brukar kalla honom för Rena rama för vi är ändå så pass bra vänner. Men hans fullständiga namn är Rena rama Rolf. Honom har jag aldrig träffat tyvärr. Är du säker? Han är glad och rund. Sen så har han en granne som heter Nisse. Jag känner ingen nisse, jag beklagar. Ingen nisse? Förutom nissa och snissar här då kanske? Konstigt ändå. Han heter Nisse. Hans fru heter Karina. Jag är ledsen, men jag känner inte dem. Ja, ibland undrar jag om Nisse alltid är hungrig. Men då brukar Karina koka ägg. Sitter fint med honom. Härligt. Smakar gott va? Himmelskt. Är det muskot i det här? Självklart. Muskot kan aldrig användas så mycket. Joakim von Anka använder det jämt. Vem? Joakim von Anka. Honom har jag aldrig träffat. Jobbar han på inslagning eller på önskan? Skitsamma. Vad heter du? Malte. Trevligt att träffas. Jag heter Johan. Jobbat här länge? Nej, jag jobbar inte här. Jag är ju människa. Jag har jobbat här så pass länge att inget förvånar mig längre. Människor som arbetar. Dockor som önskar sig flickor och pojkar. Är det julmiraklen som spelar spratt? På senare tid mer än tidigare. Men man får väl ta det så länge det varar. Det här kan trots allt bli den sista julen. Vad ska jag göra då? Ja, nej, jag vet inte. Det är inte direkt att jag kan börja sälja premier eller något. Det är flera tusentals som blir berövade sitt levebröd. Jag känner knappt för den här festen ikväll. Det är tråkigt att höra, men
Fester har jag aldrig skadat. Du är en trevlig kis, Johan. Men jag måste hålla ett tal nu. Folk förväntar sig det. Är lite utav en tradition skulle man kunna säga. Jo, jag är ingen talare, men... Men sätt dig ner igen då! Jävla idioten är Torgny. Malte har talat nog för en hel livstid. Nu är det dags för nya buller. Nu ska Torgny släppas. Jaha, okej. Okay. Hej allihopa! Hej! Hej hej! Hoppas ni har det bra i era säten. Och att hoppas att maten smakar gott och härligt. Ni känner alla mig. Jag är Torgny. Även kallad Tutte-Torgny. Men det behöver vi inte gå in på nu. Låt oss bara säga att jag har skippat julgodiset i år. Något jag alltid undrat över är hur det skulle bli om tomten klippte sitt skägg. Tänk om han skulle timma det lite speciellt istället för att ha den som en krans runt jäsa. Han skulle se ut som en Hells Angels medlem. Tänk vilken fin plats det skulle bli om alla i Hells Angels skulle bli misstagen för att vara tomten. Ingen skulle vara rädd för dem. Vore inte det roligt? Alltså man kan ta på stämningen innan jag lider med honom. Vad snäll du är som bryr dig om honom. Bryr mig om honom? Det var väl lite åt dig. Jag tycker det är sött. Alltså jag är en bryrare, men vi ska inte överdriva. Ska vi inte ta och skippa desserten och gå iväg och snacka istället? Vad blir det för dessert? Spelar det någon roll? Ja, blir det Perm After Eight kan vi dra, med ris alla Malta, då är det en annan femma. Jag har inte ätit det på evigheter. Kom nu. Okej, okej. Det gick inte så bra det där. Jag gick nog ut för tidigt. Ingen är full nu och ingen verkar kunna skratta utan spiritus i kroppen. Så kan det nog vara. Ebba, har du sett till Anton? Jag har inte sett han. Han kanske är på toa. Den där bimbon är borta också. Han kanske är där inne med henne. Det tror jag knappast. Jag vet inte. Han har varit så konstig de senaste dagarna. Anton är alltid konstig. Han kanske letar en ny tidsvirvel. Mm, kanske. Oskar gick iväg förut och gjorde det. Då är han säkert med honom. Ja, jag går och letar så att jag vet säkert. Vad mysigt vi har det. Lite mörkt kanske. Finns någon lampa? Nej, det är mysigt. Jag vet inte vad det är med dig, men du är mig alldeles tokig. Jaså? Ja, jag verkar ha den effekten på kvinnor ibland. Min mamma säger det jämt. Ska vi hångla? Säger man så? Är det en fråga man bara slänger ur sig sådär? Ska vi eller ska vi inte? Kanske om en stund. Ja, eller något. Du har så mysig mage. Hur gör du för att få den sådär? Hur då? Sådär rund och mjuk. Nej, jag vet inte. Jag äter i princip bara blodpudding. Blodpudding? Varför då? För att det är gott. Jag är student, det är skitbilligt. Var köper du det? I mataffären. Det är fan det sjukaste jag har hört. Vad fan skulle jag annars köpa det? På restaurang såklart. Ursäkta, men varför i all fridens dag skulle jag gå på restaurang och köpa blodpudding? Ja, var annars? Ja, du får ursäkta mig, men jag måste gå och finna mina kompisar. Hur fan ska jag kunna knäppa skjortan i det här mörkret? Jasså? Åh, hej Polly, tur att du kom. Här har ni legat och kuckelimuckat. Va? Nej. Ja, gör som du vill, jag bryr mig inte. Tydligen inte eftersom du går och hånglar med främmande män mitt framför näsan på mig. Som om det var anledning nog till att dra iväg och ligga med den här sjökan i ett förråd. Ej, sjöka är väl lite hårt. Och vi har inte gjort något. Vi har bara pratat om blodpudding. Pratat om blodpudding? Det är för fan den äckligaste synonymen jag har hört. Kan du hjälpa mig här, Diora? Diora? Vilket jävla namn. Och det håller jag med om, men... Hur fan kan jag vara boven i dramat? Jag har inte gjort någonting. Det är du som beter dig som om du vore dum i huvudet. Dum i huvudet? Dra åt helvete.
God afton, mina undersåtar. Nu hoppas jag att alla kan sluta äta en stund och lyssna på mitt lilla tal här. Som ni alla vet står vi för en ny prövning detta år. Jag ska inte ljuga för er. Det ser inte ljust ut. Det här kan mycket väl bli vår sista jul tillsammans. Ni har alla varit fantastiska med att hjälpas åt att bygga upp dessa julrika lokaler. Men nästa år är det kanske tomma istället. Det finns så mycket minnen inom dessa väggar. Jag vet knappt var jag skulle börja att berätta om dem. Men om det här blir vår sista säsong tillsammans så får vi göra vårt bästa för att ge ut så mycket julglädje som möjligt. Det blir inga julmirakel som leder oss denna gång. Dessvärre kommer det kanske gå emot oss istället. Jag har hittat en tidsvirvel. Vi måste skynda oss nu. Jag kan dra när som helst. Det här är ju deprimerande. Stackars tomten. Visst, bara vi kommer härifrån. Anton kanske vill stanna. Vill jag verkligen inte. Då drar vi, fortare än kvickt. Hur många gånger måste vi göra det här? Det blir så sjukt illamående av resan. Vi gör det tills vi finner det vi letar efter. Okej, lugna dig. Tänkte att det kunde vara kul att vara kvar på festen. Ni har hört 22 avsnittet av Operation Julstämning. Ett juldrama i 24 delar. I rollen som Toastmastern Urban hörde ni Olof Melander. Den bitte tomtenissen Malte spelas av Albin Aghan och den hysteriska tomtenissen Torgny gjordes Sebastian Kiel. Diora spelades av Helena Wannstedt. Antons röst gjordes av Sebastian Folker. Gustav F. Andersson spelade Johan. Linn Staberg var Polly. Dia Merkel var Ebba och Oscar spelades av Arvid Odell. Jultomtens röst gjordes av Micke Kvast Sjöqvist. Ljud, Kristoffer Holmberg, Johan Pram och Carl Jansson. Producerat och inspelat av Sebastian Folker och Kristoffer Holmberg. Manus, musik och regi, Sebastian Folker. Imorgon är det näst sista avsnittet och gänget når sin slutdestination och finner kanske vad de söker. Kommer det hinna tid och hur ska det gå tillväga?